Dataväxt utvecklar produkter och tjänster för modernisering och digitalisering för lantbruk. Vi har i huvudsak Norden som vår hemmamarknad. Och vi brinner för att skapa nytta för lantbrukare och göra lantbruket så konkurrenskraftigt som möjligt också på en världsmarknad om vi ser till det nordiska lantbruket. Dels så säljer vi programvaror och tjänster som man använder i sin produktion ute på gårdarna för att dokumentera och följa upp odlingen som sker där. Och sedan så säljer vi också andra tekniska hjälpmedel såsom GPS-styrningar, sensorer för att mäta näringsbehov i gröda och lite annat. Och GPS-styrning använder man sig av i traktorer för att kunna till exempel utnyttja en plogens fulla arbetsbredd här till exempel. Vår huvudsakliga slutkund det är ju lantbrukare i Sverige, Norden i stort, och det är där våra produkter och tjänster riktar sig emot. Det är i huvudsak att man dokumenterar, men också att man har möjlighet att effektivisera när man då ser nuläget och kunna då ta kloka faktabaserade beslut framåt då. Sedan utvecklar vi också andra produkter såsom IoT-produkter, alltså uppkopplade enheter som man automatiskt samlar in information ifrån traktorer på fält. Som till exempel bränsleförbrukning och drifttimmar då, så att den loggar helt automatiskt för att ge bonden så mycket underlag som möjligt för att se vad som är lönsamt och inte. Vi på Dataväxt ser väldigt ljus på framtiden. Vi tycker att de produkter och tjänster som vi säljer och som vi utvecklar själva kommer vara en nödvändighet för att lantbruket ska jobba mer miljöeffektivt och att man helt enkelt kan nå de här klimatmålen som är satta just för branschen framåt då. Så att jobba med de här produkterna för att hitta till exempel där vi läcker mycket CO2 och sen kunna då aktivt jobba bort det eller minska det. Vårt företag finns i Grästorp av den anledningen att vi vill ha närheten till våra kunder, och våra kunder har vi precis här utanför dörren, våra lantbrukare, där vi också har möjlighet då att testa de produkterna som vi gör i en live-miljö, och också för våra medarbetare som jobbar där, att man också får en förståelse för vad det är man utvecklar det till och för, så att man känner sig delaktig. Ytterligare en sak som påverkar oss mycket i en positiv riktning, det är ju vår ägarstruktur, och där vår majoritetsägare idag är Svenska Lantmännen som aktivt driver ett förbättringsarbete för svenska lantbrukare, och man kan ju se dem ganska mycket idag dels i hyllan i affären, men också i reklam, i tv och så vidare. Så att se att Lantmännen som ägare i detta bolaget är en jättemöjlighet att borga för framtiden och en helhet. På Dataväxt så jobbar vi med utveckling och försäljning i stort, så därför så behöver vi ha systemutvecklare, projektledare, designers, marknadsfolk, vi behöver lager- och logistikarbetare, ekonomer, säljare och kompetenta ledare, också väldigt viktigt. Det som krävs för att man ska jobba här på Dataväxt är att man är intresserad av det vi håller på med. Att man finner ett intresse i att utveckla
produkter och tjänster för lantbruket och bidra till utvecklingen och moderniseringen och ja, digitaliseringen av lantbruket. Det ser vi som viktigt av två skäl. Dels för att vi kommer få en mer engagerad medarbetare om man är intresserad av det man jobbar. Och sen också att man tycker generellt sett att saker och ting som är roligt, det blir gjort. Det är någonting som man, ja, man ser fram emot att gå till jobbet och det blir ett bättre resultat. Vi jobbar väldigt aktivt med just att fokusera på att använda våra styrkor och att vi aktivt jobbar med det som är ja, det man är bra på och det man är intresserad av att hålla på med. För man lägger man huvudfokuset på dagen på det man tycker är roligt och intressant så avspeglar det tydligt i resultatet av det nedlagda arbetet. Så att det är ett viktigt medskick och det är det man ska verkligen tänka på när man till exempel väljer inför gymnasiet att man hittar någonting som man är intresserad av.